Hjärtligt välkommen till det här passet i medicinsk yoga. Medicinsk yoga har hälsoaspekten i fokus. Men den är utvecklad för att alla ska kunna delta oavsett fysik. De allra flesta pass är lugna, mjuka och långsamma. Du gör precis utifrån din egen förmåga och kom ihåg, det ska inte göra ont. De allra flesta övningarna i medicinska yogan går att utföra även sittande på en stol. Och det kommer jag att visa. Jag kommer att börja passet med att sitta på mattan. Då börjar vi med sittställningen. Sittställningen är viktig i yogan. Om kroppen sitter balanserat så hamnar kroppen i balans och andningen fungerar ohämmat. Så oavsett om du sitter på stol eller på mattan så sätter du ner så att du sitter i balans på bägge sittknölarna. Om du sitter på mattan, sätt gärna en kudde under baken så det känns bra. Och vill du ha kuddar under knäna för att det ska kännas bättre för det tar ett tag att vänja sig i den här ställningen så sätt gärna det. Ryggen rak. Nacken sträckt och hakan lätt indragen. Händerna vilar i knät eller om du vill ha tumme möter pekfinger. Låt ansiktet slappna av. Du andas genom näsan. Långa djupa andetag ner i magen. Slut ögonen och då ändrar du fokus från det yttre till det inre. Känn en stund hur det känns att bara sitta här och andas. Ta ett gemensamt andetag, andas in. Håll andan. Andas ut. Öppna gärna ögonen. Nu ska vi börja. Och då börjar vi med att gnugga handflaten ordentligt så vi får upp lite cirkulation. Och sen så sätter du tummarna mot bröstbenet. Och i den medicinska yogan så börjar vi alltid med att tona in tillsammans med tre Ong Namo. Gurudev Namo. Du kan se det som en signal till kroppen att nu börjar yogapasset. Och kom ihåg, du väljer själv om du vill sjunga med eller om du bara vill lyssna. Slut i ögonen och ta några gemensamma andetag. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas vi in för att börja tona in. Ong Namo Gurudev Namo. Andas in. Och andas ut. Och låt händerna segla ner på knäna igen. Idag ska vi göra ett pass som riktar sig mot områden där spänningar och stress gärna sätter sig. Som axlarna, skuldrorna och höftpartiet. Och vi ska börja med det långa djupa andetaget. Den yogiska andningen. Andningen är jätteviktig i yogan.
Och när du andas långa, djupa andetag, då aktiveras ditt eget lugn- och ro-system. Och då kommer din egen självläkande process igång. Det hjälper även till att reducera gifter och slem från lungor och luftvägar. Det förbättrar din blodcirkulation och reducerar även depression. Och den här övningen så ska du göra liggande på rygg. Jag kommer att visa övningen och ni kan göra tillsammans med mig. Så varsågod och lägg er på rygg. Så. Lägg dig på rygg. Känner att du vill ha en kudde under benen för att slappna av i ländryggen, så lägg gärna dit en. Det ska kännas bra. Armarna längs med sidorna. Vänd gärna handflatorna uppåt. Och låt benen falla lätt isär. Och för att känna din egen andning så kan det vara bra att lägga en hand på magen. Och en hand högt på bröstet. Här ska du andas långa, djupa andetag genom näsan. Slut ögonen och känn hur det känns. Då börjar du att andas in. Magen höjer sig. Fortsätt att andas in. Bröstkorgen expanderar ut åt sidorna. Och så andas du in ända tills alldeles fullt. Och då släpper du taget och låter andetaget sakta sippra ut genom näsan. Bröstkorgen sänker sig och magen sänker sig. Andas in. Magen höjer sig mot taket. Fortsätt att andas in. Bröstkorgen expanderar. Och när det är alldeles fullt, då släpper du bara taget. Och låter andningen sippra ut sakta, långsamt genom näsan. Och när all luft är ute så vilar du några sekunder innan du andas in igen. Andas in, magen expanderar. Bröstkorgen expanderar. Och så släpper du taget och låter in luften sipprar ut. Och när du vilar där nere, då ligger du och känner. Hur länge kan jag ligga här utan att andas? Det behövs inte riktigt än. Men nu vill jag ta ett andetag in. Och då andas du in. När det är fullt släpper du ut luften. Och så vilar du några sekunder när luften är ute. Det här gör du för att hitta din egen andningsrytm. Varsågod och fortsätt så. Andas långa, djupa andetag. Andetaget går ända ner i magen. Känn hur du slappnar av mer och mer.
Fortsätt att andas så ska vi lägga på ännu ett fokus. Vi ska lägga på ett tankefokus. Tankar har en förmåga att vandra. Det är det tankar gör. Så varje gång du nu andas in så ska du tänka tyst för dig själv. Satt. Och när du andas ut tänker du nam. När du andas in tänker du satt. Och när du andas ut så tänker du nam. Och så fortsätter du så under hela passet. Gör så gott du kan. Det kan vara svårt att hålla fokus på allt, men gör så gott du kan. Och känn hur det känns när du andas in och när du andas ut. Om du vill kan du ta ner händerna från magen och bröstkorgen. Du väljer själv. Andas på det här sättet gör att du kommer in i djup avslappning. Och det är då det börjar hända. Det är då de självläkande processerna sätter igång. Vilan är jätteviktig. Efter aktivitet följer vila. Tänk satt på inandning, nam på utandning, hela tiden. Tankarna kommer att vandra, det är det tankar gör. Kanske börja tänka, åh vad ska jag handla och ska jag tvätta när jag kommer hem. Tacka dig själv när du upptäcker att tankarna vandrar och får bara tillbaka dem till att tänka på. Satt när du andas in. Och när du andas ut. Slappna av riktigt ordentligt på utandningen. Så tar du ett långt djupt andetag. Håller andan. Och andas ut. Nu ligger du bara här och vilar. Och låter andningen sköta sig själv. Och känn hur det känns i kroppen nu.
Tänk sat när du andas in. Nam när du andas ut. Låt andningen gå ända ner i magen. Tar ett långt djupt andetag in. Håller andan. Och andas ut. Och så tar du långsamt upp i sittande ställning. Antingen på en stol eller sittande på en kudde. Eller som vanligt på yogamattan. Ja, och när du sätter dig så tar vi sittställningen igen. Sitt balanserat på rumpan. Ryggen rak. Nacken sträckt. Hakan lätt indragen. Slappna av i ansiktet. Och andas in och ut genom näsan. Och händerna vilar avslappnat i knät. Nästa övning vi ska göra, det är sufi-cirklar och de är mycket avslappnande och jättebra för att mjuka upp ryggen och ryggraden. Och sitter du på stol så kom fram på stolsitsen så du sitter på främre halvan och fötterna ner i golvet. Hur du nu än sitter så lägg händerna på knäna. Och nu ska vi rotera överkroppen. Långsamt i stora cirklar som om det vore en mortel som sakta mal ner i marken. Du kan börja rotera. Och det är överkroppen som rör sig. Huvudet ska vara stilla i centrum. Näsan pekar rakt fram. Tänk dig som om du hade en bok på huvudet. Som inte fick ramla ner. Du gör efter din egen förmåga. Kanske det blir bara jättesmå cirklar. Om du inte kan cirkla alls så tänk dig att du cirklar. Gör så gott du kan. Cirkla. Och så tar vi med andningen. När du roterar framåt. Andas in. Och när du roterar bakåt. Andas ut. Rotera framåt, andas in. Och rotera bakåt, andas ut. Det spelar ingen roll vilket håll du cirklar åt. Försök att se till så att det blir en jämn rörelse runt. Så gott det går. Gör så mycket som du själv kan. Blunda. Och känn hur det känns in i kroppen. Cirkla runt, runt. Så ta andningen med fortfarande. När du cyklar framåt, andas in. När du cyklar bakåt, andas ut. Och känn hur det känns. Då lägger vi på tankefokuset igen. Tänk sat när du andas in. Nam när du andas ut. Och nästa gång när du kommer fram så byter du håll och cirklar åt andra hållet. Andning går ända ner i magen. Gör andetagen så stora som du kan.
så att lungorna blir ordentligt syresatta. Längst ner i lungorna finns alveolerna. Genom att andas så här djupt så kommer det jättemycket syre in. Jättebra för kroppen. Tänk sat när du andas in. Och nam när du andas ut. Nu lägger vi på ännu ett fokus. Ögonen har en förmåga att vandra. Så lägg ett fokus att du tänker på att fokusera på punkten mellan ögonbrynen. Du gör så gott du kan. Du klarar av att fokusera på du kan. Men summan av att man fokuserar på alla de här delarna blir större än att man fokuserar på de olika delarna var och en för sig. Fortsätt att cirkla runt. Ha andningen med. Andas in när du cyklar framåt. Andningen går ända ner i magen. Och andas ut när du går bakåt. Nu låter du cyklarna bli mindre. Och mindre. Och mindre. Ända tills du kommer upp i den ursprungliga sittställningen. Och då tar ett långt djupt andetag och håller andan. Och andas ut. Och så sitter du en stund här. Med ögonen slutna. Och känner efter i kroppen hur det känns nu. Och sen om det går så kommer du ner på rygg. Avslappnat. Händerna längs med sidorna. Benen faller lite lätt isär. Gör det bekvämt för dig. Kanske en kudde under knäna. Och vill du ha en filt på eller en kofta. Så lägg gärna på det. Och så vila. Fortfarande långa djupa andetag. Andningen går ända ner i magen. Här ska utandning och inandning helst vara lika långa. Andas in. Och andas ut och slappna av lite till. Och bara vila. Tänk sat på inandning och nam på utandning. Och så tar du ett långt, härligt andetag in. Och andas ut. Nu ska jag visa yogaövningar på en stol.
Varsågod och kom upp i sittande valfri ställning. På mattan eller på en stol. Vi ska nu fortsätta med ryggböjningar. Så du sitter balanserat på stolen eller på mattan. Ryggen rak, nacken sträck, hakan rätt indragen. Och andas genom näsan, långa djupa andetag, ända ner i magen. Ha andningen med ganska kraftfullt när du gör övningarna. Och jag visar först. Andas in. Och när du andas ut så sänker du dig över vänster ben och knä. Och så andas du in. Kommer upp. Och sen så sänker du dig över höger ben och knä. Magen kommer först och sen kommer bröstkorgen och sen huvudet. Ta andningen till hjälp. Andas in. Upp. Och andas ut. Sänk dig över vänster knä. Varsågod och börja. Andningen med långa, djupa andetag. Om övningen känns för tuff så kan du placera händerna vid sidan om det knä du böjer över och hjälpa till med dem. Eller om du hellre vill ha händerna på knät. Forcera inte. Du kommer så långt du kommer. Lyssna på kroppens signaler. Kanske kommer du bara en liten bit. Långa, djupa andetag. Ända ner i magen. Blunda. Och fortsätt så stilla och långsamt och känn hur det känns. Tänk sat när du andas in, nam när du andas ut. Och kom ihåg, det ska inte göra ont. Skulle det göra ont så kan du när som helst avbryta övningen och vila. Men känns det bara lite motstånd så försök att andas igenom motståndet. Gör så gott du kan. Långa, djupa andetag ner i magen. Tänk på att slappna av när du andas ut. Så tar ett långt, djupt andetag. Andas in. Och andas ut. Och så kom ner och vila. Helst liggande på rygg. Om det är svårt att komma ner, varsågod, sitt kvar på stolen och vila. Men om det går så kom ner liggande på rygg. Behöver du filten på? Lägg på den. Armarna längs med sidorna. Benen faller lite lätt isär.
och bara vila. Fortsätt att andas långa, djupa, sköna andetag. Och slappna av. Vi bär alla på en inre stillhet, en inre frid. Den finns där bakom alla tankar. Den finns där bakom alla känslor. Vi har hela tiden stillheten. Hela tiden tystnaden. Andningen får dig att stanna kvar i tystnaden. Och precis som allting så kan vi träna upp den här förmågan. Nu så ska vi göra dubbla axellyft. Vi mjukar upp axlarna och så. Då ska du samtidigt som du andas in lyfta upp axlarna så högt du kan mot öronen. Och sen på utandningen så släpper du ner dem igen. Men varsågod och börja. Andas in, lyft upp axlarna. Och på utandningen så släpper du ner dem igen. Känn hur det känns. Den här övningen kan du sedan göra lite snabbare om du vill. Men det beror på hur det känns just i dina axlar. För det är viktigt att man inte drar någonting i led eller någonting sånt där. Utan du gör utifrån din förmåga. Andas in. Axlarna åker upp. Och andas ut. Axlarna faller ner. Långa, djupa andetag genom näsan. Ända ner i magen. Tänk satt inandning. Nam på utandning. Ryggen rak. Nacken sträck. Och hakan lätt indragen under tiden. Blunda gärna. Och känn hur det känns. Gör i din takt. Och forcera inte.
Och nu övergår du till att göra huvudrullningar. Så lägg höger öra mot höger axel. Cirkla runt. Sakta, sakta. Det här kan gå som om det vore slow motion. Vänster öra, vänster axel. Och rulla framåt. Det ska kännas mjukt och behagligt. Ett varv ska ta 10 sekunder minst ungefär. Ta med andningen. Andas in när du går uppåt. Och andas ut när du går ner. Satt på inandning och varm på utandning. Och nästa gång när du kommer fram så byter du håll och cirklar åt andra hållet. Mjukt, långsamt. Nacken är en ganska känslig del. Kom ihåg, det ska inte göra ont. Och nästa gång du kommer ner med hakan mot bröstet så stannar du där. Och lyfter upp huvudet. Andas ett långt djupt andetag in. Och slappnar av. Nu är passets alla övningar gjorda. Välkommen ner på rygg för den långa vilan. Du ska ligga en stund, så sätt gärna på en skön tröja om du vill ha ett par strumpor och en filt. Ligg utsträckt på rygg. Armarna längs med sidorna. Om du kan, handflatorna pekar uppåt. Välj gärna bort att ha någonting under huvudet. Det är bäst för nacken. Och benen faller isär lätt. Om du behöver, lägg en kudde under knäna för att ländryggen ska slappna av. Och ligg bara här och vila. Gärna med dämpat ljus.
Och så kan ni sakta, sakta börja komma tillbaka till rummet. Rör lite grann på fingrar och tår. Cirkulera handleder och fotleder. Vicka gärna med huvudet från sida till sida, lite lätt. Och så tar du ett långt djupt andetag och sträcker upp armarna ovanför huvudet. Och så sträcker du dig. Kanske vill du komma ut en gäspning. Och så kommer du tillbaka med händerna längs med sidorna. Och så gör vi en kattsträckning. Du lägger höger fot på vänster knä. Och så tar du höger knä med vänster hand och tar det före åt vänster. Samtidigt som du tar höger hand åt motsatt håll till höger och sträcker ut. Så det blir en twistvridning. Kommer så långt du kommer. Andas. Och så rullar du försiktigt tillbaka igen och gör en kaststräckning åt andra hållet. Ta upp vänster fot på höger knä. Ta tag med höger hand. Och dra knät ner åt höger. Samtidigt om du sträcker ut vänster hand åt vänster. Och så kommer du tillbaka. Och sen så ska vi gnugga handflator och fotsulor. Så då tar du upp fötterna så att fotsulorna kan gnugga mot varandra. Och handflatorna gnuggar mot varandra. Så gnuggar du riktigt ordentligt för att få igång cirkulationen igen. Och sen drar du upp knäna mot bröstet och tar tag runt om. Och vagga lite grann. Från sida till sida så du får en skön ryggmassage. Och så ändrar du riktning och börjar gunga lite grann fram och tillbaka längs med ryggen. Gunga några gånger, ta hjälp av andningen. Och sen så gungar du upp så du kommer upp i sittande ställning. Och sätter dig själv antingen på yogamattan eller på stolen, vad som känns bäst. Vi ska nu avsluta med en kort meditation. Sätt dig i rätt sittställning, rak rygg, nacken sträckt, hakan lätt indragen. Den vänstra handen lägger du över hjärtat. Fingrarna pekar åt höger och de är horisontella mot golvet. Den andra handen, då tar du tummen möter pekfingret, handflatan rakt framåt och resterande fingrar pekar rakt upp. Axlar och armar slappnar av. Och den här meditationen sägs enligt yogans starka hjärta och lungor. Ska du ta långa djupa andetag. Andas in långsamt. Och när du andas in så mycket som du kan, då håller du andan så länge du kan. När du inte kan hålla den längre, då låter du luften sakta sippra ut genom näsan långsamt. Och när det är alldeles tomt, då håller du andan igen. Andas in långsamt. Och när du andas in så mycket som du kan, då håller du andan så länge du kan. När du inte kan hålla den längre,
låter du luften sakta sippra ut genom näsan långsamt. Och när det är alldeles tomt, då håller du andan igen. Och så andas du in sakta och långsamt. Varsågod. Andetagen går ända ner i magen. Och håll ditt fokus på andetaget. Tar du ett långt, djupt andetag in. Håller andan. Och kom ner med händerna. Och andas ut. Då är det dags att avsluta passet. Varsågod och gnugga handflatorna. Sätt tummarna mot bröstbenet. Vi ska nu avsluta med att tona ut tre gånger med tre långa satnam. Och du väljer själv om du vill sjunga med eller om du bara vill lyssna. Ta ett gemensamt andetag först. Andas in. Andas ut. Andas in för att tona ut. Sat nam. Sat nam. Sat nam. Andas in. Andas ut. Tacka gärna dig själv för att du har gjort det här passet idag. Satnam.